God morgon allihopa! Och välkomna till vloggmånad. Dag 11 tror jag att det är. Jag är lite anfådd, jag sprang precis. Det är midsommar! Jag att någon skulle komma in i bilden. Det är midsommar, jag är på Manas land med typ 2200 människor. Och vi ska nu på uppdrag att plocka blommor. Eller Mana är ansvarig för musik. Eller egentligen blev hon inte det. Men hon fick lite, hon blev lite ledsen så hon fick ansvar för musik. Och jag ska... blir faktiskt jetski-ansvarig nu. Jetski-ansvarig. Så nu ska jag i alla fall hänga med när vi ska hitta på massa roligheter. Och jag ska gå och plocka blommor nu. Till kransar och den här. Så för övrigt just nu... är helt död. Ser ni den där ute? Den ska återupplivas. Så let's go! Det här är på Mammas fina land, där i baksidan. Och här har vi den underbara midsommarkransen. Nej, vad heter det? Midsommarsången. Som självklart ska göras om. Och här är våra vänner. Som jag ska gå och plocka blommor med. Det här är perfekt till vår midsommarstång. Jag tror att det är bäst som långbenta tagare. Det menar jag inte som är skönt. Ta dem. Vad är det? En häggsax eller vad heter det? Häggsax. Vilka fina. Nu kommer blommorna ramla av. Nej. Vi vill inte bli träffade av ormar. Och vi skapar vår egna väg i skogen. På jakt. Efter perfekta blommorna till midsommarstången. Kolla vilken vacker utsikt, hörni. Wow. Jag känner mig som djungel-George. Hallå, jag ser inte så mycket blommor. Välkommen till Louise fixar, inte hål i skärpet. Välkommen till Louise fixar midsommarstången. Du håller på. Kolla vad fin den blev. Jag filmade ju förut när den var rutten. Nu? What a difference. Guys. Are you gonna swim? Jag hoppa då. Nej men nej, inte feg hoppa, du får hoppa. Ja, du får inte hoppa. Jag har lite fågel. Ja men gud. Nej, du måste hämta sig. Men vi ska hoppa. Jag ska ta en sån här snabb. Jump. Tada! Så här vart... Ja, typ! Så här vart midsommarstången efter. Kommer någon att se ut före? Kan klippa in ett litet klipp. Sen... Nej, vad heter det? Midsommarstången. Som självklart ska göras om. Här efter. I'm kind of impressed. Jag tycker att det har varit helt bra. Och sen har jag också gjort en krans. Här är min krans. Lite små pioner och så. Så den ska på mig mestadels för att jag vill ta en bild till Instagram här. Okej. Okay. Okej, nu tänkte jag visa min midsommar-outfit. Först har jag min fina krans som jag har gjort, så det kommer lite där. Så ser den ut. Det är lite pioner, lite vita blommor. Ja, sen har jag lockat håret, sen så har jag en tröja, den här som jag köpte på Sara. Mitt nya Gucci-skärp. Och det här kan jag göra en unboxing-video efter outfit-klippet. Så kommer ni se när jag unboxar det här som jag fick igår. Och sen... min vackra kjol! Ja. Ska jag på brög nu, försöka ladda upp på Instagram. Så. Hej allihopa, det här är Louise från dagen innan. Jag ska klippa upp det här i dagens vlogg. Men jag ska unboxa ett paket som jag precis hämtade ut. Det här låg ju självklart i en stor kartong, men jag slängde den för att den var inte värd att visa. Men... I have just received package, you guys. Hur fint är inte det inslaget? Det är från My Teresa och det jag beställt är ett Gucci-bälte. Så det är många av er som vill unboxing-videos, så här är min. Jag fick med bara en sån här pappersficka, vilket jag tyckte var lite fin pappersficka. Och inuti står det bara pris och lite sånt. Så det var ju trevligt, fint fint. Och sen när man öppnar paketet. Man kan slänga iväg. Ooh, vad fint! Det är jätterosa. Kolla. Oj.
Okej, så först har vi en thank you note. Antar jag att det är. Gud vad fin det var, kolla. Thank you. Och så står det: if you have any questions, just drop us an email at customer@mytheresa.com. At mytheresa.com we select only the highest quality products for you. For any returns, please send back both the product and any design packaging in perfect condition. Your package has been lovely wrapped by Lydia. Tack så mycket, Lydia. Lydia. Och sen the Gucci, vad heter det nu då? Dust bag. Så ser den ut. Ooh. Very nice. Det är bara ett svart Gucci. Jag vet inte vilket mått det är. Men det är ett svart sånt här skärp. Nu har jag också varit hos skräddaren. Så tekniskt sett har jag redan unboxat den här. Men, eller ja, skräddaren gjorde det. Så det jag gjorde då var att jag gjorde två till hål. Ett här. Och ett här. Men jag har storlek 85. Men med hålen så blir det ju liksom 75. Och sen så har jag de vanliga hålen. Ifall att jag vill liksom ha jeans. Så jag har både hål så att jag kan ha midjeskärp och som jeans. Och så ser det ut. Fett snyggt. Och jag tänker inte säga pris. För att det får ni söka upp själva. För jag vet att det är folk som kommer störa sig på det. Och är det mer i lådan som är intressant? Typ inte. Det är bara en sån här Gucci kort och lite rosa silkespapper. Så jag är asnöjd med det och nu fortsätter vloggen som vanligt. Så har jag min krans på, den ser lite döende ut, den är lite döende. Blommor håller på att vissna på den. Men jag känner mig fin, så nu ska vi äta midsommarlunch. Massa fisk. Jo. Nej. Jo, lax. Det är lite middag. Är det? Ja. Jag kan visa typ knep. Hey honey, what you up to? I'm fixing the bordsplacering. Åh, vilken fin topp du har. Inte alla vi. Min pappa är your biggest langare. Malas pappa är min biggest langare. Celsius lär oss kall ska den vara. Vixiumen river den inte i strupen. Immig och kylskåpskall smakar den. Det är så sjukt. Celsius lär den kall ska den vara. Hej på dig. Det här är en spansk kund som de har adopterat. Jättegullig. Hej. Hola. Como estás? Louis Krantz har ju spårat lite. Kan vi bara... Det är idag och jag sätter pris på att ha er som familj då, i Sverige. Midsommarstången! Mila, är du inte taggad? Jag är jättetaggad! Här är midsommarstång! Jag kan klippa in boomerangen jag tog här. Hela mitt, bara ögon. Kolla ögonen, titta upp i ögonen. Alltså det är de har helt sjuka ögon. Kolla de här systrarna. Kolla deras ögon. It's insane you guys! Grejen är att alla här är perser, eller säger man perser? Nej. Det säger man i många plural. Perser? Perser, jag är massa perser och jag är den enda blonda nästan. Almost, so I'm feeling special. Magne Sjöfjör, alla måste dansa. Alla. Yay! Smockrundorna, en lustig dans. Nu dansar vi
till Persers musik. Jag är inte den bästa på Persers musik, så jag ska bara försöka sjunga med och dansa med. So here you go guys. We're going for a boat ride, you guys. And Mila is the driver. Nina kör båten. Vi är på väg mot stenen. But it's all right. Nu är det dagen efter. Jag slutade inte vloggen igår för att det hade så kul att dansa, så jag tänkte inte på det. Men nu ska jag lämna landet och åka hem. Och vi ses som vanligt igen imorgon, tror jag. Brukar alltid säga sådär, så blir det aldrig så. Men puss och kram.